Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. I den här videon, som är en tvådelad video, så kommer jag att prata om Skin Citys egna hudvårdsmärke. Den 25 oktober så släppte Skin City sitt egna aktiva hudvårdsmärke. Och det står så här, har de skrivit: professionell hudvård utvecklad av hudterapeuter. Skin City Skincare är en komplett serie resultatinriktade hudvårdsprodukter med fokus på aktiva ingredienser med kliniskt bevisad effekt på bland annat hudtillstånd som torrhet, känslighet, pigmentering, ålderstecken och akne. Det finns mer fakta om det. Men det här funkar så här. Idag kommer jag att visa er min nya hudvårdsrutin. Jag kommer att testa den för första gången med er på kamera. Och sedan kommer jag att använda de här ganska exklusivt. Jag kommer använda lite masker, jag kommer spela in någon Instagram tutorial, lite såna här grejer. Men överlag så är det här från och med nu en månad framåt min hudvårdsrutin. Och jag har två olika hudvårdsrutiner. Jag ska snabbt gå igenom dem. Jag har två stycken olika hudvårdsrutiner, en för morgon och en för kväll. Och jag kommer nu då testa kvällsgrejerna. Så att alla grejer kommer ni inte få se ett första intryck på här på kanalen, men jag kommer att prata om dem i det steget, eller vad man säger, som ordningen är, om ni hänger med. Jag har också fått en sån här liten en liten guide till vad alla produkter gör och i vilken ordning och så. Och det här är riktigt, riktigt nice. Man har fått ett ark, vänta, ska se vad jag la arket. Det blev några kvar såklart, nu ska vi se. Så fick man med ett ark så här: My Routine, Mark Place the step in your routine of your product. Och så är det då 1-13. Och då står det så här på varje baksida då: Day, nu ska vi se om ni får någon fokus, vänta. Day and night, och sen sätter man då vilken siffra som det är. Jag känner väl inte riktigt att jag behöver det, jag använder det som min hud behöver då. Men jag har gjort en kvällsrutin och en morgonrutin. Jag har också testat stora delar utav märket, men inte allting. Oavsett då så tänkte jag att det första produkten som jag kommer testa, och jag kommer testa dem alldeles snart, jag ska bara gå igenom dem lite snabbt. Och den här kommer jag använda kvällstid när jag har använt smink. Och det här är Mellow Balm Cleanser with WEN Daily Pre-Cleanse 4 Sensitive and Dry. Det här är alltså en produkt som tar bort smink och alltså verkligen löser upp smuts på huden. Sedan är det steg nummer 2 då på för kvällen då, och det är Soft Foaming Cleanser och det är Daily Face Wash, och det är för alla skin types. Och den här har jag satt steg nummer 2 på natten och steg nummer 1 på morgonen. Då kommer jag inte behöva det här balmiga, typ kanske någon gång, men inte varje dag. Steg 2/3, beroende då på vilken dag det är, så är det Luminous Licorice Toner. Och det här är deras Daily Essence Water. Och som ni ser kanske ser det ett ganska tjockt produkt. Och det här är alltså en toner som ska tona huden. Sedan på kvällen så planerar jag att använda Clear Pore Resurfacer. Och det rekommenderar de på Skin City för att jag har, om ni har hängt med mig på kanalen ett tag, framförallt här runt hakan, lite på näsan, ganska mycket kloggade porer. Jag har väldigt, väldigt sällan några akneutbrott, väldigt sällan finnar eller orenheter, men just här omkring och på näsan så har jag en del. Och det här är en leave-on exfoliator, så det här är alltså en AHA, PHA och BHA syra. Det står att det är en daily liksom, det här är som ett serum eller så, vad man ska säga. Och jag är lite osäker på om jag kommer kunna använda den här direkt varje dag. Men det står, applicera alltid solskydd under dagen vi använder av syror. Och det är jätteviktigt, och det tycker jag ni ska ha. Jag har också, Skin City har inte en SPF, men jag har en ny SPF som jag också ska testa ut den här månaden. Bara så ni vet, den har en sån här härlig pipett. Men hur som helst, så den här kommer jag att använda kvällstid, planerat alla dagar, men jag ska se, jag måste googla innan jag kör igång. Det kan jag göra efter den här videon, det kommer jag berätta för er då i nästa video hur det har funkat, men då för att jag ska se om jag måste fasa in den här och så använda den några dagar i veckan först, och sen varannan dag och sen varje dag. Jag har inte, vad jag vet nu, jag måste dubbelkolla det igen, fasat in PHA. Jag tror inte att jag har använt PHA, men AHA och BHA har jag använt. Men det är 5 och 2%, så den måste jag bara kolla, bara dubbelkolla. Men den kommer jag använda kvällstid.
Sedan nästa steg är ett vanligt serum, och där har jag två stycken alternativ, och där har jag helt enkelt valt att lägga en på dagen och en på natten. Den som jag planerar att använda dagtid är First Concentrate Daily Face Serum for All Skin Types, och det här är ett serum med niacinamid och vitamin B5 och vitamin C. Och ja, jag tror att den här kommer vara nice dagtid. Och kvällstid efter då den här poreclogging syran så kommer jag att använda Soft Calming Second Concentrate Daily Face Serum Sensitive och Reactive Skin. Och det här är alltså ett serum som bygger upp huden och skyddar huden och fixar med så att hudbarriären mår bättre. Och jag tror att den här kommer passa bra, jag tänker, över nätterna plus i kombination med den där lilla syran. Så det är min plan då på vilka serum jag ska använda. Sedan är det två produkter då. Den ena kommer jag använda dagtid, den andra kommer jag använda kvällstid. Och dagtid kommer jag använda 24 hour rich emulsion, och det är alltså en daily face moisturizer för normal till torr hud. Det finns också en vanlig emulsion som jag har. Jag har inte valt att ta med det i det här testet, men jag har den också, den vanliga emulsionen. Om jag tycker att den här är lite för fet, vilket jag inte tror att jag kommer tycka för att jag är torr, så har jag i alla fall den. Den finns som ett alternativ. Men det här är alltså till för att återfukta huden helt enkelt, dagtid. Och kvällstid så kommer jag att använda som en nattkräm slash mask då, Mellow Moisture Mask, och det är once twice a week for normal to dry skin. Men jag kommer alltså använda den här som en nattkräm. Men eftersom inte dagkrämen har eftersom den inte har SPF eller så i sig, så kan jag ju använda den här även kvällstid, tror jag. Alltså jag tror verkligen det står ingenting om att man inte kan använda dagtid, men det beror på vad jag tycker om den här. Men det är i alla fall planen. Och sen har jag då en produkt som jag tänker testa då också i den här, som inte är Skin Citys egna, men det här är Hydro Peptide Non Tinted Solar Defense, och det här är alltså en Broad SPF 50. Det här är alltså en SPF. Ni ska få se hur den ser ut, jag har redan tjuvkikat. Så här ser den alltså ut, och den här tänkte jag då passa på att slänga in. Så den här kommer jag använda varje dag, oavsett om jag ska gå ut, oavsett om jag jobbar inne, whatever. Jag kommer använda den varje dag i en månad nu och se hur det känns. SPF är en sån där svår grej, det är inte så många som funkar för alla, utan det är väldigt, väldigt specifikt med SPF. Så ser det alltså ut med vilka produkter. Så om ni taggar på några av de här, så kommer jag att testa dem första gången nu. Och sedan kommer ni att få en recension igenom en månad. Jag kommer också att uppdatera under den här månaden om det är någonting väldigt specifikt med produkterna på min Instagram. Och det kommer jag göra framförallt på min Instagram story, men jag kommer också göra något typ av inlägg, eftersom ni är så himla nyfikna om det här. Alla de här produkterna säljs ju exklusivt på Skin City, eftersom det är Skin Citys egna märke. Och jag har inga reklamlänkar vad jag vet till Skin City. Så om jag inte mot förmodan har fixat det, vilket jag inte tror, men i sådana fall så är det bara handlar om på Skin City. De här produkterna är väldigt prisvärda. Jag kommer försöka att ta med priserna på varje liten produkt. Jag har ju fått en sån här liten sheet för varje produkt, så jag tänker att jag ska försöka att berätta pris och vad den gör för huden liksom. Men jag ska sätta upp mitt hår, ta mina lösögonfransar, och sen tänker jag helt enkelt att vi börjar att testa. Så då kör vi helt enkelt igång. Den första då produkten som jag kommer att använda är Mellow Balm Cleanser. Och det här är alltså en pre-cleanse, alltså någonting som luckrar upp smuts och makeup och sånt innan en faktiskt rengöring. Så att det inte är en rengöring i sig. Den löser upp makeup, solskydd och orenheter, och är perfekt om man är lite känslig eller lite torr och inte vill strippa huden så himla mycket. Den innehåller saker som cheasmör, mangokärnolja och squalane. Så det är ju härligt. Det är viktiga lipider i, som jag har förstått är väldigt, väldigt bra om man vill bygga upp hudbarriären och ta hand om huden. För omvandlas från rikt balm till lättmjölk vid kontakt med vatten. Förser huden med fukt och lipider. Så vi kör.
Så, den kändes väldigt, väldigt bra som en pre-cleanse. Den löste upp allting, den var lätt att skölja av. Jag ville testa och se hur den kändes att skölja av. Men jag är helt övertygad om att den går jättemycket bra att dra av med en trasa som jag brukar göra. Så första kändes jättebra. Om ni undrar så har den tagit bort ögonskuggan. Men jag använder en ögonskugga som stainar väldigt mycket. Så att det kommer vara kvar lite grann även till imorgon bitti liksom. Nu testar vi då Soft Foaming Cleanser. Och den här har mangokärnolja. Green caviar, full på havsalg, rik på mineraler C och E-vitamin. Den är mjukt löddrande och jag lämnar huden mjuk, ren och återfuktande. Den här kostar 249 och det gjorde även Mellow Balm Cleansern. Så det här är jag taggad på, så jag kommer ta lite. Sen fick jag med en sån här liten, nu ska vi se, en sån här liten skrubbgrej ifrån Skin City som man använder med rengöringar. Så det tänkte jag att jag också använder den med liksom. Men jag kör helt enkelt igång och ser lite hur den känns. Alltså jag tvättade precis mitt ansikte 2 gånger då, bara för att jag ville se hur de kändes. Och min hud känns förvånansvärt återfuktad faktiskt. Jag tycker inte att rengöringen löddrade jättemycket, men jag var också här, hade inte jätteblött ansikte. Kanske i kombination med det så kan man få upp lite mer lödder. Men jag tycker att det är en bra grej. Jag känner mig inte strippad alls i huden. Min hud känns faktiskt riktigt, riktigt härlig. Så jag håller faktiskt verkligen med om att de är lite återfuktande, eller i alla fall mindre strippande. Så so far so good. Kommer absolut att använda båda två, funkar jättebra. Nästa produkt, det här är ju återigen ett första intryck, mycket kan ändras. Nästa produkt är tonen, eller som det står, ett fylligt ansiktsvatten som återfuktar, lugnar och balanserar huden. Och den här heter Daily Essence Water och jag tror att det är därför den är lite tjock, för den ska fungera lite som en mellanprodukt tror jag, som ett ansiktsvatten då och en essens. Den här har lakritsextrakt och probiotika som jag faktiskt inte vet vad det är för någonting. Men den har i alla fall saker för att gynna mikrofloran och stärka hudbarriären. Medan PHA binder rikligt med fukt i huden. Så det låter ju väldigt bra. Det innehåller också kamomill C. Doftfri formula. Jag gillar att det står fyllig doftfri formula, det låter nice. Jag kommer bara ta lite här i min hand nu och massera in i ansiktet, eller liksom trycka in. Den här produkten kostar också 249 kronor, så väldigt, väldigt prisvärt för en toner. Båda rengöringarna känns också väldigt rimligt prissatta. Svårt att säga någonting om ett ansiktsvatten, den behöver jag absolut, innan jag ger ens första intryck så måste jag ha lite mer information och testa lite mer. Nästa steg då är ju det som jag är mest osäker på, men som hon verkligen rekommenderat mig eftersom jag har då de här tilltäpptheterna framförallt runt hakan. Och det är clear, oj nu ska vi se, nu slängde jag mitt papper på marken. Hur ska jag kunna berätta någonting för er då? Det här är clear pore resurfacer. Och det här är alltså en daily för normal till combination hud. Så att den här är kanske egentligen inte riktigt ämnad för mig, men eftersom jag har orenheterna där jag har dem, så tror jag att jag ska fokusera på att använda det här serumet eller den här syran i min T-zon. Om någon har en annan åsikt om det, borde jag ha det på hela ansiktet, det är lite oklart. Jag har inte heller en annan exfolieringsprodukt i den här rutinen. Så kanske måste jag lägga på överallt, men kanske inte varje gång. Det beror på om det kommer sluta med att jag använder den varje dag, så kanske jag gör varannan dag i hela ansiktet och varannat på lite mer spott. Men oavsett så blir det jättebra. Jag vet också att jag brukar vänta en stund mellan mellan en syra och serum. Och det brukar man säga ungefär 20 minuter, den brukar jag köra på. Det står ingenting om det. Men jag antar, eftersom det har någonting, jag vet faktiskt ärligt talat inte, men det har någonting med pH-värdet i produkterna. Att serumen eller syror måste lägga sig ner för att huden ska må lite bättre för att sen kunna ta upp resten. Så det kommer jag att göra i alla fall, och sen kommer jag ta reda på det efteråt. Men jag kommer applicera den här, vänta 20 minuter och sen gå vidare till nästa steg. Det är därför jag också känner lite, ska jag använda den här varje kväll då? Det blir väldigt mycket väntande. Men det här är i alla fall en PHA-syra och en BHA-syra. Salicylsyran är BHA som min hud tycker om. PHA är glukonolaceton och AHA är ju mjölksyra. Så det här är alltså väldigt spännande. Den här produkten kostar
299 kronor, så lite dyrare. Väldigt rimligt för att en syra, en bra stabil formula. Så det här ska bli väldigt spelet. Det som den här ska göra då är att förnya och jämna ut hudtonen och hudtextur samt reducera porer. Potenta växtextrakt lugnar, återfuktar och skyddar huden. Och den här kommer då i en sån här fancy ass flaska med en liten pipett. Så jag kommer att applicera den i hela mitt ansikte idag. Vänta 20 minuter och sen fortsätter vi. Så, nu har det gått sin lilla tid. Den har sjunkit in i huden. Jag har låtit det gå ungefär 15 minuter för jag hinner inte om jag ska hinna filma klart. Men jag kommer låta då, jag hittade ingen fakta, jag försökte googla lite. Men jag har skickat en fråga till Skin City för att fråga. För att vara säker, så jag kommer förtydliga det i nästa video. Min hud är lite kladdig, alltså lite så här stickig typ. Och det brukar jag vara efter syror. Inget lätt överhuvudtaget att lämna något typ av första intryck. För det här är en produkt som behöver jobba över tid. Det sticker inte, det gör inte ont, jag är inte röd, ingenting. Så det tyder på att min hud tycker att det är ganska okej. Och nu applicerar jag som sagt överallt i ansiktet förutom runt ögonområdet och för nära läpparna. Eftersom jag har eksem där och huden är väldigt snäll och delikat. Sedan har vi då nästa steg som är serum. Och vi pratade om det här lite ju. Att jag hade två olika. Jag kommer att testa bara Soft Calming Second Concentrate idag. Och First Concentrate kommer jag använda imorgon bitti. Håll utkik på min Instagram. Vid det här laget så kanske någonting redan är ute på Instagram när ni ser det här. Men annars så kommer det i veckan. No worries. Men jag kommer att testa den här idag. Det andra kommer ni få se mer av. Det lovar jag. Och framförallt i recensionen. Men det här är alltså Soft Calming Second Concentrate. Så nu ska jag bläddra fram det. Jag kan prata om båda. Men vi börjar med att prata om då Soft Calming Concentrate. Det är ett serum, ett lugnande koncentrat som jobbar för att omedelbart lindra röd, irriterad eller kliande hud. Den är ultralätt svalkande och är helt doftfri och passar perfekt för en hud som är känslig mot parfymer och doftämnen. Den har extrakt från havre, ceramider och bisabolol. Svårt ord. Så den låter jäkligt nice, jag tror att min hud verkligen kommer tycka om det. Jag kan också prata lite om First Concentrate här medan ni ser vad jag gör. Och det är alltså det som jag kommer ha på morgonen. Det är ett behandlande serumkoncentrat som är ett måste i varje hudvårdsrutin tycker Skin City. För att återfukta och lugna huden samt jämna ut hudton och hudtexturer. Och den har bland annat 10% niacinamid som väldigt många hudtyper tycker om. Den återfuktar, lugnar, bygger upp, skyddar alla hudtyper. Och därför tog jag den på morgonen då för att den just skyddar och det tänker jag att det är bra dagtid. Den jämnar också ut hudtonen samt reducerar porer och fina linjer. Det serumet kostar 369 och Soft Calming Concentrated kostar, jag tror, 389. Ja, 389 kronor. Så jag kommer nu att applicera då, eller det ser ni ju, soft Calming Second Concentrate. Det här är ju någonting som också är jättesvårt att ge någon typ av första intryck på. Serumet känns bra, det är återigen, det var lite tjockare än vad jag trodde. Väldigt bekväm på huden, kändes väldigt fyllig, väldigt som sagt, alltså jag kan förstå ingredienserna verkligen för den är verkligen fyllig och tjock och rik och det känns väldigt bra i huden. Så vi får se. Dagtid hade jag ju sedan då använt 24 timmars Rich Emulsion, men det är ju kväll nu så jag kommer inte använda den då. Men jag tänkte ändå berätta om den. Och det här är en rik formula som har omega fettsyror, squalin och ceramider. Och den skyddar och stärker hudbarriären samtidigt som den återfuktar i 24 timmar. Och den här emulsionen då, dagkrämen, kostar 249 kronor. Riktigt, riktigt nice, den ser jag mycket fram emot. Jag kan tänka mig att det här med niacinamiden, A-vitamin och sådär, det kommer min hud må väldigt, väldigt bra utav. Sista steget då som jag kommer att applicera idag och som jag faktiskt är mest taggad på tror jag. Jag älskar återfuktande masker och det här är i alla fall Mellow Moisture Mask. Som man egentligen då ska använda once or twice a week. Men jag kommer att använda den som en nattkräm. I alla fall till en början, annars kommer jag använda emulsionen morgon och kväll beroende på hur jag känner. Och det här är i alla fall en djupt återfuktande ansiktsmask. Och den är speciellt framtagen för att ge fukt och näring. Samt reparera en normal, torr eller uttorkad hud. Den har omega fettsyror, squaliner och ceramider. Och den skyddar och stärker hudbarriären, vilket jag är all about. Så den kommer jag lägga på mitt ansikte och som sagt den kommer jag använda som en nattkräm. Så jag tar ju inte ett maskmängd utan en nattkrämsmängd.
Den här masken luktar faktiskt lite grann, det måste jag säga. Men väldigt, väldigt fet, alltså den var ganska tjock, nästan lite mossig, la sig fantastiskt fint på huden. Jag har ju en väldigt fin lyster, även om det är kvällstid så spelar kanske inte så stor roll, men huden, den sjunker in fint, den har redan börjat sjunka in ordentligt, så den är jag väldigt, väldigt, väldigt taggad på. Sista steget då, som inte är Skin City, är ju den här Broad Spectrumet SPF 50, och den kommer jag använda dagtid då, för jag behöver ingen SPF, den ska gå så. Så det är alla produkter. Jag hoppas att ni tyckte att det var roligt att se en liten genomgång om dem, veta lite mer om dem. Som sagt, det kommer en recension om typ en månad. Ibland tar det 5-6 veckor innan jag kommer till att börja filma, men jag använder dem alltid till den dagen jag spelar in uppföljningsvideon. Så jag hoppas att ni är taggade på det här. Vill ni veta någonting mer av det här, så vet jag att personalen på Skin City är fantastiskt duktiga och väldigt snabb på att svara. Så skriv till dem och fråga, eller skriv här nere, diskutera i kommentarsfältet och var så himla taggade. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte bort att ha en helt fantastisk, fantastisk dag. Och sen syns vi igen i min nästa video.